Kalmar. Kalmar jagar. Kommer Oliver Nilsson tillsammans med Hannes Johansson. Hannes Johansson skickar den i mål! Mm. 1-0 till hemmalaget Nybro Vikings efter en spelvändning när Robin Wengdahl hittar Oliver Nilsson. Och Nilsson från vänster sida till höger sida och Hannes Johansson sätter den i gubbhörnet på Jonathan Stålberg och vi har hemmaledning. Vi har spelat 18 minuter och en sekund av den första perioden. Hannes Johansson som inför den här kvällen har ett pojklagsvisir på sig. Offrande spel av Alfberg. Kan Nybro vända? 3-1. Kettunen, Luxial, Alfberg. Alfberg släpper det till Luxial och mål! Nybro kontrar in även 2-0 i tredje perioden. 4 minuter och 10 sekunder in när Alfberg hittar Luxiala som hittar en lucka på Stålberg. Och vi har 2-0 till hemmalaget Nybro. Om det är rättvist, det är en stor fråga. Men 2-0 har vi på tavlan, Thomas. Kalmar jagar en reduceringspuck. Bäckström. Skickar den mot mål! Där har vi... Nico Ahoniemi skickar in pucken. Han styr in den bakom Robin Johansson. Precis när jag har sagt att de jagar en reduceringspuck så styr Nico Ahoniemi in 1-2 för Kalmar. Efter 11 minuter och 16 sekunder på tavlan. Och då blir det... än mer spännande, Thomas. Verkligen. Skickar den mot mål. Väster är räddar. 5 sekunder kvar. Och då kan jag säga att jublet här i Liljas Arena, det beror på att Nybro har vunnit den här matchen i Allettan Södra med 2-1 mot Kalmar. Och Thomas, varför vinner Nybro mot Kalmar i Liljas Arena den här kvällen? Nybro vinner matchen på grund av att Nybro utnyttjar de chanser de får till 100% och det är ju Kalmars misstag. Och Kalmar fortsätter göra bra matcher mot Nybro, men idag räcker det inte till. Nej. Varför? Nej, och det är ju på grund av att de gör de här misstagen. De alltså släpper till 3-mot-1-lägen. Och det pratade vi om innan matchen, att det är de här små detaljerna som kommer att avgöra den här matchen. Vi ska också kika på målen som tillföll den här kvällen till ära. Och vi börjar med Nybros 1-0 mål. Vi ser fortfarande Nybro firande lagkaptenen Erik Lindström. Jag är väldigt glad över den där segern. Vi får också exklusiva bilder och följa med in i omklädningsrummet där också ordförande Kim Ahlqvist finns i bild just nu.